Nej. Jag har inte en chans. Ingen. Spuck. Nu följer han något spår. Jag tror bara som klassen är, så han skulle springa en sväng för att det skulle gå. Ja. Lite vatten också. Hej, av. Av. Ja, det var vatten. Jaha. Vad ser? Det var som vårt. Sådana vatten. Tydligen inte. Kåken är väl ingen dörr som kommer att öppna. Nej, jag tror inte. Nu måste jag ta remmen kanske. Vänta, håll. Jag kan också stänga om man måste.